just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Jag heter Annika Eljesko och jag bor på heltid i min husbil som ni anar där bakom. Just nu befinner jag mig uppe på vackra Kinnekulle. I den här filmen så ska du få hänga med mig några dagar när jag kom till Kinnekulle. Jag är ledig i några dagar och åkte hit upp. Ja, det är 3-4 dagar sedan nu. Och jag har hunnit en hel del, både och mysa vid elden och gå en härlig promenad utefter klipporna utanför Kinnekulle camping som ligger, ja, inte jättelångt härifrån. Så jag hoppas att du hänger med på filmen och ser hur fint det kan vara på Kinnekulle. Alltså, solen kom fram. Åh, jag blir så lycklig så det är inte sant. Oh, jag bara känner hur axlarna sjunker ner. Och känner hopp om en ljusnare framtid. Det är inte klokt vad jag är beroende av solen. Eller bättre väder. Och det är nog ännu mer sedan jag flyttade ut i husbilen. Kanske för att det är lite litet där inne, men å andra sidan, det är ju supermysigt. Men det här att kunna öppna dörren och gå ut och få sol i ansiktet. Oh. Så otroligt fantastiskt skönt. Jag hoppas att du också har sol idag, eller när du ser den här filmen. Att du har fått lite sol här i januari. Den här bleka solen. Jag befinner mig uppe på Kinnekulle. Det vackra, vackra Kinnekulle. Och det finns tusen saker att se här uppe. Men jag är trött. Jag har jobbat mycket. Och jag vill bara ta det lugnt i några dagar nu. I december så har jag åkt runt jättemycket. Och hälsat på vänner och bekanta. Sett nya platser. Och det har varit jätteroligt. Men nu känner jag att jag har behov av att bara ta det lugnt. Jag ska stanna här. Strax här bakom så har vi en eldplats. Och ikväll ska vi elda. Jag bor utanför min kompis här. Och hon var också sugen på elda. Så att när det börjar mörkna så skulle vi tända en eld. Alltså livet är perfekt. Look at my heart, it's out of the dark. You know it's true, you know it's true. I've known from the start your state of the art. From your vintage shoes to your cool tattoos. But you're still yearning for something. You're still burning in wanting. Out of the fray to the day of eternity. Only you and me, we both walked away from nothing to say. Where all hope's been used, nobody sees the truth. Of course we're yearning for something. Yeah, we're still burning and wanting. When this battle is over
darkness is over. Hej kära vänner. Nu har jag bet mig till ännu en plats på Kinnekulle. Jag ska försöka hitta fyren som jag bara har sett från olika ställen. Men nu har jag fått en beskrivning och jag hoppas jag ska hitta dit. Jag har parkerat här. Alltså inte för att campa, bara för att parkera. För att gå en timme eller två. Vid Kinnekulle camping. Här har jag heller aldrig varit. Det står lite husvagnar här. Ser inga husbilar. Men det ligger ju otroligt vackert precis vid vattnet här. Så, nu får ni hänga med mig på promenad. Jag ska ta med mig stativet och gå. Och så får vi se om vi hittar till fyren. Jag blir super, super glad om du ger mig en tumme upp på filmen. Om du gillar den. Och om du inte redan prenumererar att du gör det. Det skulle göra mig väldigt glad. Skriv gärna en kommentar också. Alltså. Jag har bara åkt bil här uppe på Kinnekulle, känner jag. Jag gick åt fel håll. Jag har inte gått mer än 5 minuter kanske. Men helt plötsligt så kom jag ju. Jag vet inte om ni kan se här. Försöka filma så här. Aj. Det var, ser ni? Hällekisseteri. Jag visste inte att det var så nära. För att jag har kört ganska långt för att komma till den där campingen. Och Hällekisseteri ligger ju i min hjärna på ett helt annat ställe. Så jag gick åt fel håll. Så det är bara att vända och gå tillbaka. Oh, jag känner att jag behövde det här. Det här allt innesittandet i december har påverkat min kondition. Så det här var nyttigt. Men då går vi tillbaka. En ganska lerig stig. Alltså, jag blir så full i skratt. Ser ni lilla fina där i bakgrunden? Nu ser jag fyren precis framför mig här. Alltså jag har sett bilder. Eller kanske målningar på den där fyren. Och i min värld så var den jättestor. Och stod liksom jättehögt upp. Och så går jag för att leta efter någon skylt och vandringsled till fyren. Och så vänder jag mig om här. Ser ni längst ute där? Jag ska gå dit ut. Den lilla pricken där. Det var fyren. Om jag nu inte har tagit fel igen. Så förvånad jag blev. Jag trodde att jag skulle hitta något. Alltså jättepampigt och stort. Nu förstår jag lite mer. Jag frågade ju vägarna här hur man hittade fyren. Och när jag har nämnt andra platser så får jag såna här målande beskrivningar och sådär. Men när jag frågar efter fyren. Ja, ja. Du bara kör där och där. Så nu förstår jag att det var ju inte ett, kanske ett utflyktsmål på Kinnekulle precis att åka och titta på fyren som jag trodde. Men jag är i alla fall här. Så nu får jag gå över campingen här. Och ut i fyren. There's a lot of colors. I don't know where to go. See a lot of color. Only feeling blue. There's a lot of colors. Lost within a day. Don't rely on others. To get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore. There are
lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. Dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore. The dreams are not the same for me. Standing by the shore. Det här var pampigt. Jag har smugit efter den där Kinnekulle camping ute i kanten. Och så kom det en vandringsled ut efter udden här. Så jag har gått en bra bit på den nu. Den är inte jättelång. Men jag vände, för att när jag kom längre ut mot udden så blev det mer blåst. Det blåser ju rätt kraftigt om man ser på Vänern. Vänern pratar idag. Och om jag inte är helt förvirrad så tror jag att jag ser Läckö slott på andra sidan här. Jag är ju inte helt hemma på Kinnekulle, så att jag får sätta mig och titta på en karta. Men det känns så. Det var en skön och häftig tur det här. Jag är jätteglad att jag kom iväg. Innan jag avslutar den här filmen så vill jag säga några ord om det som hände igår. Idag är det tisdag. Det var igår måndag. Så jag vill vara så transparent som möjligt. För jag än försöker vara så ärlig som jag bara kan. Och vara så öppen som jag bara kan. För att jag tycker att det är viktigt på sociala medier att man är det. Jag vill bara säga några korta ord. Jag la upp en film igår som ni kanske hann att se. För jag tror att ni som prenumererar får en notis om att jag postade en film. Den låg uppe i några timmar innan jag plockade bort den igen. Det var en film där jag gick in och förklarade att jag skapat en privat Facebookgrupp. För er som har möjlighet, vill och kan stödja mig i mitt arbete med att göra de här filmerna. Den togs inte emot så positivt, kan man väl säga. På bara några timmar så tappade jag 30 prenumeranter. Och det är mycket i min värld. Jag kämpar på för att få fler och fler prenumeranter. För, alltså, min dröm är ju att kunna arbeta mindre, resa mer och göra fler filmer. Och då har jag inte råd att tappa så många prenumeranter. För att jag försöker ju bli intressant för relevanta företag. Så att de ska vilja sponsra mig. För att jag ska få in lite pengar. Det kostar mig idag inte jättemycket att göra de här filmerna. Jag har inte köpt massa dyra utrustningar. Jag har köpt mikrofonen jag har här. Jag har köpt ett stativ.
det är väl i princip det jag har köpt. Jag har ju, filmar ju bara med mobilen. Jag berättade i filmen jag la upp att jag skulle, ja, jag drömmer om att ha lite bättre fotoutrustning, lite bättre verktyg, men och undrar om någon hade lust att vara med och sponsra mig. Och för det skulle man få tillgång till att ha lite mer kontakt med mig via en privat Facebookgrupp. Jag tackar er som han och bli medlemmar i den där gruppen. Det betyder jättemycket för mig. Men jag kommer i fortsättningen inte prata mer om det här. Det jag kommer göra det är att jag lägger en länk under varje film. Där de som vill och kan gå in och titta vad det är jag har att erbjuda. Ifall man vill sponsra mig med en peng. Så... detta var bara en kort förklaring varför filmen som ni kanske hann att se ploppade upp i ert flöde men nu inte finns längre. Den kommer jag inte lägga upp igen. Tack för att du har tittat på den här filmen och hoppas att du också gillade Kinnekulle. Och det magiska, det pampiga nere vid Kinnekulle camping. Jag har ingen aning vad det kostar att bo på den där campingen, men jag ska testa den lite längre fram. Ha det gott så ses vi snart igen.